Ja, vi ska få prata med Mattias Ranege. Du, Mattias, till att börja med, ta oss igenom, hur tungt var det där? Ja, så nog en av de tyngsta förlusterna i min karriär, tror jag. Vi ledde med 2-0 och det var väl första gången vi gjorde mål i derby, och det kändes som det var våran match. Vi var jävligt bra första 30. Sen så gör de ett mål. Sen ett till. Och det är, jag vet inte vad det är med våran trupp där riktigt. Vi stod inte upp i derbyn, jag vet inte vad det är. Vi kan inte göra, jag vet inte. Jag är lite mållös fortfarande faktiskt. Jag fattar inte hur vi kan tappa fyra bollar mot det här laget. Vi har dem liksom första 35 och sen så är det. De får energi av de målen de gör och sen fortsätter det. Och det räcker att de skjuter på mål så blir det mål. Så. Ja, vad säger du om de mål ni faktiskt släpper in då? Jag tycker det är svaga mål allihopa egentligen. Alltså det är klart, skjuter man på mål så kan det bli mål, men första är lite tveksamt. Sen är det markeringsmiss på andra målet och sen vet jag fan vad som händer på tredje. Jag vet inte, men det har varit signumet i de här derbyn att vi släpper in alldeles för enkla mål. Vi är tajta mot Malmö, vi är tajta mot alla möjliga topplag och spelat bra och hållit i tajt. Och sen så fort det blir derby så totalt fallerar vi. Jag vet inte vad det är liksom, om det blir för stor match. Kollektiv kollaps bara, fullständigt. Ja, vi tjatar ju om det här derbyspöket och det känns ju verkligen som att det är någonting där. Sitter det mycket i huvudet? Vi får prata individuellt, för spelare efter spelare. Jag skiter i det. Alltså Hammarby för mig är som ett annat lag. Det är klart att det blir en annan. Det är en annan intensitet i de här matcherna. Det är mer publik och Hammarby har ett bra tryck. Men efter den början vi har på matchen så ska det ju bara rulla på. Det är individuella misstag som vi gör och det kostar alldeles för mycket. Och det är alldeles synd, men det kan hända oss alla. Men det är så. Jag måste också bara fråga vad du personligen säger om det stök och bråk som blev där på eran supporterläktare. Nej, det är derby, vad ska man säga? Hammarbyfansen provocerar oss också. Det är när de står och sjunger och fortsätter. Till slut tappar fansen det. Det är vårt ansvar. Vi misslyckas och ger dem någonting liksom. Och jag skäms faktiskt att jag torskar den där. Jag förstår att de tappar det till slut. Jag tappar det också. Jag är så jävla trött på att spela de här matcherna nu. Jag ska inte hålla det längre. Tack för att du tog dig tid. Tack så mycket.